Vi stänger dörren, låser huset, lägger nyckeln i sitt skåp, packar bilen för en helg, GPS är laddad och klar. Du säger norr eller söder, jag svarar där vädret är bäst. Vi lämnar gården bakom oss och åker mot solen där den skiner som mest. I vår husbil, friheten, ingen schema, bara vi. Anne och Stefan, vägen fram, nya drömmar för varje mil. Vi pausar gården, låter den stå ett tag. I vår husbil, Välkomna till en ny vlogg. Det blir del 5 i vår Danmarksferie. Idag är vi i Stege. Vi har precis varit i kyrkan och lyssnat på en irländsk konsert där Lars spelade. Det var jättetrevligt. Och nu är vi på väg upp en runda i byn innan vi ska försöka hitta någonstans att sova. Så nu är vi nere i hamnen. Där har ni ju ställplatsen i hamnen. Stege hamn. Den är fullproppad med husbilar. Klockan är 1 nu, så att då brukar ställplatserna fyllas på faktiskt. Men vi tar en tur upp i centrum. Här är lite marknad idag tydligen. Och sen beger vi oss lite norröver. Vi har tittat ut ett ställe i Park for Night här som ligger 3 mil härifrån. Så får vi hoppas vi får plats där. Det är på en gård och det är bara 3 mil dit. Så det får vi hoppas. Ja, de har ju stängt av gatan genom Stege här nu, centrum. I och med det är tydligen varje tisdag under juli månad så har de denna gatan avstängd för marknad typ och lite sånt där. Stege är ju Möns största stad eller by. Jag vet faktiskt inte om det kallas stad. Men det är väldigt trevligt. Vi har varit här en gång innan faktiskt. Kan man tydligen åka tåg runt. Det är rätt mycket folk i omlopp faktiskt. Så är det mycket stånd ut på gatorna. Eller på gatan. Ja, vi tar en liten tur här. Se om vi hittar något kul. Ja, är vi på tåget. Mängder med folk här idag. Lite livemusik. Ja, jävla mycket folk. Då lämnar vi Stege på Mön och drar oss mot Bödsvik, tror jag den hette. Bödsvik, det ligger lite nordost upp när vi kommer över på Själland igen. Det är inte mer än 3 mil eller någonting sånt där. Det är rätt nära. Där är en ställplats i Park for Night där. På en gård som vi får se om vi får någon plats. Det är inte säkert, men där ska vara 10 platser i alla fall som jag sa innan. Så det hoppas vi på. Men på vägen dit ska vi stanna och handla lite när vi hittar en matbutik. Vi försökte in i Stege nu, men det var kört. Det är så jädra mycket bilar och folk idag så det är fullt på varenda parkering. Så vi tar någon utanför byn istället. Då är vi ute och rullar på landsbygden. Men som vanligt så ombestämde vi oss. Vi tog inte den där gården som vi pratade om. Det blev en ganska stor omväg faktiskt med det vi ska åka imorgon. Så vi ändrade rutten och då tänkte vi Faxe ladeplats. Det fanns en ställplats nere i båthamnen där.
Men när vi kom dit så insåg vi det att där hade vi varit tidigare och åkt därifrån. På grund av att den ligger precis intill en stor väg. Så den var inte så himla trevlig. Så då ombestämde vi oss igen och nu är vi på väg till Röviks hamn. Och där har vi varit 2 gånger tidigare, så där vet vi att vi ligger bra om vi kommer dit. Det enda som är nackdel där är att de kör som fanken med bilar fram och tillbaks och kollar hamnen och kollar båtar. Men det kan man leva med. Så får vi bara plats så kommer vi att lägga oss i Röviks hamn i natt. Och sen åker vi vidare imorgon och det har vi inte pratat om vart eller hur och när vi ska åka. Men som sagt, vi återkommer när vi är i Rövik. Ja, nu är vi nere i Röviks hamn och här fanns gott om plats faktiskt. Vi mötte en del husbilar och då blev vi lite oroliga. Det är aldrig ett gott tecken. Så, men här var det hur många platser som helst. Ska se om jag kan vända kameran där så har ni på den sidan. Kan jag göra så. Där är en husbil. Där är ju 1, 2, 3, 4, 5 platser till. Här på denna sidan nu där vi står så är vi 3 husbilar och här är säkert 4, 5 platser kvar. Här är ju totalt 16 platser. Och vi är inte mer än 4 bilar nu då. 4 eller 5. Ja, det blir bra. Men nu ska jag hoppa ut och kolla så vi står i våg och komma på plats. Så återkommer vi. Här hamnar vi. Det blir jättebra. Här är en bil där. Sen är det 2 bilar här. 2 danska. Sen är det 2 platser där borta Danne är. Och så har man en plats där. Här är inte 4 meter mellan bilarna kan jag säga. Och så har vi en plats bredvid oss. Får vi hoppas. Vi ställde oss i mitten här med förhoppning av att ingen skulle komma och ställa sig där ikväll. Och sen var det som jag visade innan så är det 5 platser där. Och en husbil där borta. En svensk. Och nu ska jag gå bort och betala. Och det gör man borta på hamnkontoret där. Där är en automat. Här är ju automaten då där man betalar. Där han står och betalar nu. Men det är som i alla gästhamnar. De brukar vara ungefär likadana. Och sen har vi bort här lite restauranger. Kaféer, serveringar. Här har vi hamnen. Och så är det lite kafé där borta också, bortanför bilen där. Och sen har du, där har man då grå- och spillvattentömning. Och även färskvattenfyllning. Så tycker jag inte om när de har slangrullarna för färskvatten. Där det är spillvattentömning. Men här är det så tyvärr. Och det ingår ju i de här och det kostar 190 kronor. Tror jag. Vi gjorde det förra gången i alla fall. Och så 50 kronor i deposition. Och där får man tillbaks det som man inte har använt sen när man stoppar in kortet imorgon då. Och så får man en återbetalning. Toaletterna ligger bortan för där vi står. Jag kan visa lite byggnaden sen. Jag brukar inte filma toaletterna i sig men jag kan visa vad byggnaden är i alla fall. Men nu ska jag betala. Det röda huset som är bakom de båtarna som ligger på land där. Ni ser 2 röda takspetsar där. Där är alltså toalett och duscha. Att det är 150-200 meter att gå från ställplatsen. Och ställplatsen är ju här då. Så det är en bit därifrån. Men det är inte värre än att det är okej. Så, då är vi på plats. El ingår ju att duscha. Eller ingår så tillvida att du har de här 50 kronor i deposition. Sen får du tillbaks den och slår in din servicekod igen. Får du tillbaks de pengar du inte använt. Jag tror i och för sig elen inkluderas men däremot så får du betala duscha då. Och det dras ifrån de här 50 kronorna. Och resten sätts tillbaka på ditt kort när du åker ifrån. Om du inte har förbrukat den. Men vi skiter i att koppla in elen. Vi behöver inte ha den. Vi ska ju bara lägga i en natt som sagt. Så det är lugnt. Då har vi börjat med kvällens grill. Jag står här precis vid båthamnen. Grillar lite.
frun håller på här inne. Ska ha varsin skiva blomkål som vi ska grilla också. Och sen ska vi ha lite kokta nypotatis. Det blir jättesmart. Spaniensalt har vi. Det är sån här märklig salt. Ja, precis. Det kommer inte ut av den här. Nej, Nej. den köpte vi i Spanien när vi var där. Och den kan man inte få ut genom hålen utan det får man ta lite för hand. Lite mer som flingsaltshållet om man säger så. Så det är lite svartpeppar. Det är kanon. Och snart ska jag lägga på köttet här. Och det är 2 nackekotletter. Och det är ju karréskivor. Och sen har vi köpt 4 spett utav kalkon. Så det blir säkert jättebra, tror jag. Kvällen ser ju ut till att mojna lite. Vinden har varit lite blåsigt idag. Men inte som igår. Så det har varit rätt skönt ändå faktiskt. Och här ligger vi ju bra. Vi har legat här som jag sa tidigare 2 gånger och varit nöjda. Det enda nackdelen med denna ställplatsen är ju de här bilarna som ska köra ner och vända och titta på båtar. Och de kör ju, ställplatsen är ju på bägge sidorna då, så kör de mitt emellan, kör bort och vänder 100 meter bort och så kommer de tillbaka. Och det är ett jädra körande kan jag säga. Så det är enda nackdelen. Men nu drar vi igång med maten. Och därmed avslutar vi dagen här. Som alltid tidigare så filmar inte vi när vi äter. Det finns ingen anledning. Alla har sett folk äta och vet hur man äter. Så det finns ingen anledning att filma det. Men så är det. Utan nu grillar jag på och vi har färdigt maten, käka och sen sitter vi bara och har det allmänt härligt här ikväll i solnedgången. Och så syns vi i gryningen och då får vi se var vi tar vägen. Det är lika spännande för oss som för er. God morgon, god morgon. Då har vi vaknat upp i Rövik. Har packat ihop allt vi ska ha packat, tror jag. Ja, det var bara grillen och satt in stolarna av det. Så nu tänkte vi bege oss mot Greve. Det ligger en bit norr om Köe. Och finns inte så mycket Park for Night där utan det är ställplatser som gäller denna resan. Men vi har hittat 2 ställplatser där så att förhoppningsvis får vi plats på någon av dem. Men det återstår att se när vi kommer fram. Men häng med på resan så får ni också uppleva det. Då är vi framme vid Greve Marina Mågen heter denna ställplatsen. Där är 2 ställplatser. Där är en Greve Marina, det är så längre ut på marinan då, men det var så jävla mycket trafik så vi valde denna första. Här är ju hur många platser som helst lediga. Där bor man precis runt vattnet. Det är jättefint. Ska vi bara hitta en plats som är någorlunda rak. Här hamnade vi. Vi valde så rakt så vi slapp att köra upp och klossa. Så har man båtarna här. Här är många platser lediga. Där står 2 bilar där borta. Sen bor man ju mitt inne bland båtarna här då. Men det spelar ju ingen roll. Det är väldigt lugnt och skönt och fina strövområden att gå. Promenera. Och här är precis utanför husbilen. Går små stigar. Här är ett litet fikabord. Och där står vi. Ja, men här var mysigt. Faktiskt. Här går promenadstegen bort till toaletter och så. Som ligger vid i huset där man kör in vid bommen. Det är ju Café Mågen heter det. Ligger ett litet café. Så nu ska jag fixa till. Vi väljer att inte ta någon el. Det kostade 179 danska.
Och det är bara parkeringen. Sen kan man välja till 15, 30, 45 och 60 kronor då i duschavgift. Och så räknas det av och så får man tillbaka de pengarna när man checkar ut sen. Men det gjorde inte vi. Vi tog bara parkeringen, 179 danska. Ja, vi har haft en fantastisk dag här i Greve. Men vi var lite lata idag. Så vi går upp på Café Mågen. Och så äter vi lite ute ikväll igen. Faktiskt. De hade lite godsaker där. Så vi på menyn. Ja, vi ser det härifrån faktiskt om vi vänder kameran. Där borta på uteserveringen. Det ligger bara ett par 100 meter från ställplatsen. Där ska vi försöka få plats idag. Vi har inte bokat bord eller så, men det tror jag inte man ska behöva. Vi ska nog lyckas få plats. Ja, i så fall återkommer vi. Nu ska vi promenera de här sista 150 metrarna. Här har vi menyn. Här är fläskesteg sandwich, frikadelle sandwich. Ja, här är ju hur mycket som helst. Men det man blev väldigt sugen på när man kom fram här så är det ju faktiskt det. Stekt fläsk i persiljesås. Det är ju väldigt danskt. Men här är mycket gott att välja på. Så jag får se. Men det lutar lite åt fläskestek sandwich. Det är väldigt gott. Ja, fläskestegen var ju tyvärr slut. Så det blev ingen fläskesteg sandwich. Det hade vi sett fram emot. Men då tar vi istället stekt fläsk med persiljesås och potatis. Som var dagens rätt här idag. Och det är inte fel det heller kan jag säga. Det är väldigt, väldigt gott. Och det gör vi till denna utsikten här. Så sitter vi nere i hamnen och äter lite god kvällsmat. Ja, nu har vi fått vår mat. Det blir som sagt stekt fläsk med persiljesås. Och det är ju en väldigt populär rätt i Danmark. Vi äter ju inte gärna persiljesås i Sverige. Vi har ju antingen löksås eller spenat eller någonting sånt till stekt fläsk. Men här äter man persiljesås, men det är fantastiskt. Och det är dansk husmanskost. Det är dansk husmanskost nummer 1. Så nu äter vi upp det och sen drar vi oss mot husbilen igen. Då har vi ätit färdigt. Det blev ingen fläskesteg sandwich. Den var slut, fläskestegen. Så vi tog stekt fläsk med persiljesås istället. Men det gick precis lika bra där kan jag säga. Så nu är vi på väg hem till husbilen. Och det är en helt fantastisk kväll. Ni ser ju här båthamnen. Detta är precis intill där vi ligger med husbilen. Det kan inte bli mycket bättre än så här. Ja, imorgon bitti så packar vi ihop oss och åker hem helt enkelt. Så det var denna Danmarksturen. Den blev i 5 delar. Vi har varit iväg i 15 nätter har vi varit. Och haft det jättebra. Hela tiden faktiskt. Men det har ju som sagt gått i småbåtshamnarnas tecken. Vi har ju bott i småbåtshamnar hela tiden egentligen faktiskt. Utom första veckan, då bodde vi ju i huset där vi hade familjeferie. Men det visste vi ju sedan tidigare. Men efter det har vi bott i småbåtshamnar och hittat nu en riktig pärla måste jag säga. Och det var den här i Greve, Marina Mågen. Kan jag verkligen rekommendera.
Och framförallt den mågen som jag säger, här finns ju 2 ställplatser. Det sa jag tidigare. Men den första där är ju outstanding bäst enligt oss. Det beror på vad man vill ha och vad man tycker i och för sig. Men det var mycket mer trafik och sådär på den andra. Här ligger vi helt offside inne bland båtarna och det är jättemysigt. Och här är inte men 4 husbilar. Det står en bakom mig också. Och så är vi 3 stycken här inne på detta området. Och här är totalt 12 platser. Så det kan man inte klaga på. Så därmed avslutar vi denna serien. Och hoppas ni har tyckt det var bra. Tumme upp om ni tycker det var bra. Tumme ner om ni tycker det var dåligt. Prenumerera gärna på kanalen. Det är jättekul. Och ännu roligare är om ni kommenterar. Det tycker vi om. Det är alltid kul. Och jag svarar på alla kommentarer, jag lovar. Så vi säger väl hej då från Danmark. Och så syns vi i nästa vlogg. Och när den blir och vad det blir, det har jag faktiskt ingen aning om. Men det kommer mera. Sen om vi kan hålla varje söndag som vi har gjort nu, det vågar jag inte lova. Det beror på hur mycket vi åker. Men vi ska ju till Nogersund på en liten återträff med gänget som vi träffade nere i Torrevieja i Spanien. Och där kommer ju säkert att filmas. Så tills dess så får ni ha det så himla gott, så syns vi. Howdy! I vår hus